Hej, det är Sigge från, nu kommer jag öppna Super Mario Party, så öppna en. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Missar. In the end. Nej, det är inte den. Nej. Det borde plastikbollar. Nej, nej, nej. Det borde plastikbollar. Tjena, vänta för pappa. Lilla fack nu. Du kan öppna, du kan öppna. Ja, jag kan öppna. Jag kan lägga ner. Håll. Åh, men gå inte. Det går. Ha. Okej. Kommer jag ta på vår lite då? Jag öppnar det så säger jag hej då. Hej då!